Längtar du efter vildmarksäventyr? Kombinera din längtan med en konferens eller ett event och anlita oss på Lappland Aqua Forsknäckarna för en oförglömlig upplevelse. Vi är pionjärer i branschen med 24 års erfarenhet och kan erbjuda dig den bästa forsränningen i Skandinavien. Hos oss kan du välja mellan en mängd spännande aktiviteter såväl sommar som vinter och kan bo på vår egen vildmarkscamping. Läs mer på www.forsknackarna.se. Lappland Aqua Forsknäckarna. Vi har äventyret för dig.